Nu har Resource senaste utlysning öppnat. Och det är en utlysning vi har utvecklat i samverkan med SIP Lättvikt, ett annat av innovationsprogrammen i Sverige. Och fokus för utlysningen är ju mycket riktigt på lättviktsmaterial och lättviktskonstruktioner som är väldigt viktiga för att vi idag ska kunna utveckla mer energieffektiva produkter, till exempel fordon, men också inom vindkraft och inom bygg och infrastruktur. Lättviktsmaterial och lättviktskonstruktioner utvecklas idag med ganska så specifika krav när det gäller mekaniska egenskaper och givetvis krav på lättvikt. Och det här gör att materialen blir ganska komplexa och de blir sammansatta av flera olika typer av material. Och det här gör det svårt att återvinna dem, att använda dem på ett cirkulärt sätt. Och det är det vi vill att den här utlysningen ska rikta in sig mot. Alltså lösningar för att göra användning av lättviktsmaterial och lättviktskonstruktioner mer cirkulär. Så den här utlysningen vill vi ha ansökningar som rör lösningar som möjliggör en mer cirkulär användning av lättviktsmaterial och lättviktskonstruktioner. Det vill säga, redan när man designar, utformar ett material, en konstruktion, en produkt eller till och med ett affärserbjudande, att man har tänkt in en cirkulär användning av materialet. Och den här utlysningen stänger 16 juni. Mer information om den finns på Resource hemsida. Så välkommen, kom in med din ansökan och var med och gör användning av lättviktsmaterial mer cirkulärt.